Jag känner ju många ansikten här av de gånger man har fått vara här tidigare. Och det är så himla fantastiskt. Jag måste säga att det är så fint att få vara tillbaka. Sist jag spelade på musikplats så spelade jag på tomt rum. Så det är en jävla förbättring. Då byggde de om här på radiohuset. Men nu är allt som vanligt igen. Precis som det ska vara, eller hur? Ja! Varje vecka kan man gå hit och lyssna på livemusik. Och det där att det är som vanligt. Jag är ett fan av det. Det är klart att det är härligt när det liksom är fjärilar i magen och man inte vet vad man ska ta sig till. Men när de där fjärilarna tagit sig ut ur magen och mer omger den. Man har det där lilla sällskapet i Netflix-soffan. Och det liksom bara är lite samma vardag hela tiden. Är det inte rätt fint ändå? Och klassiken, att när det inte finns, det är då man inser vad man hade. Får man tillbaka det så är det som att vinna Triss eller alla andra lotter som finns där ute. Det ska vara som vanligt helt enkelt. Men den lilla skillnaden, att människan i fråga har börjat snusa white istället för vanligt.